Datavetenskap. AI, cybersäkerhet. Jag kan jobba med webb, kan jobba med både frontend, backend. Jag kommer kunna jobba med i stort sett vad som helst som har med programmering att göra. Henrik Wendel, pluggar på kandidatprogrammet i datavetenskap. Nathalie Skär heter jag och jag läser högskoleingenjör i datateknik. Vi läser ju mycket programmering. Första kursen vi fick läsa var i språket C, som jag tyckte var en otroligt bra introduktionskurs till programmering. Vi jobbar väldigt mycket med programmering. Läser om hur programmering fungerar, grunderna till det, frontend, backend, cybersäkerhet, AI. Du behöver inte ha några förkunskaper inom programmering utan du får lära dig allting från grunden. Jag heter Viktor Haito. Jag pluggar civilingenjör datateknik. Det är utmanande, men det är väldigt roligt. Jag tycker om att bygga liksom, saker som fungerar som en fabrik. Liksom. Så man får saker att fungera ihop, allting kommunicerar med varandra. Och sen i slutet får man någonting som bara rullar på och funkar. Liksom. Det finns flera utbildningar inom datavetenskap. Det finns civilingenjör, högskoleingenjör och kandidatprogrammet. På kandidatprogrammet så fokuserar man ju mycket på tillämpad programmering. Så det är mindre matematik och fysik. Det är mycket hur dator interagerar med människor. Så man lär sig verkligen hur man programmerar. Högskoleingenjörerna de är mer inriktade på teori, på hur programmeringen fungerar, inte bara applicera den. Så man får mer ingenjörskonst. När det kommer till civilingenjörsprogrammet så läser man ju 5 år. Så det blir lite längre. Så man får ju komma in på djupet hur det fungerar. Vi läser cybersäkerhetskurser där man får lära sig allting från grunden. Det känns som att det är en stor del av framtiden. Allting handlar om säkerhet på nätet. Jag tänker att AI och cybersäkerhet det är jätteviktigt. Det är ju verkligen det som kommer hålla ihop allting vi bygger i samhället känns som. Du behöver AI för att accelerera processen att komma på nya idéer. Du behöver säkerheten för hur världen ser ut idag. Det är så viktigt med information. Jag har ju varit otroligt nöjd med alla lärare vi har haft. Det märks att de är sjukt kompetenta och framförallt villiga att hjälpa till. Särskilt som jag som kommer från en bakgrund som inte hade någon erfarenhet av programmering sedan tidigare. Det gjorde ju alltså att plugget gick bra mycket smidigare. Liksom. De flesta ligger väldigt långt fram i sina områden och lär ut det senaste. Kommer det nya saker så har de ofta med det i sina utbildningar. Jag har pluggat i 3 år då, dataingenjör. Jag är klar med mitt examensarbete förhoppningsvis om 2 veckor. Och jag har faktiskt redan börjat jobba lite. Sitter jag som business intelligence-konsult på ett litet företag här i Karlstad. Och trivs skitbra. Vi träffar väldigt mycket företag här. De kommer hit på bland annat gästföreläsningar eller lunchföreläsningar. Många företag bjuder in på afterworks där de får lära känna oss studenter och vi får lära känna företagen. Många av de här träffarna genererar också att många får jobb efteråt när de är klara. Vi har en hackerklubb. Här kan man programmera på sina personliga projekt, man kan collaborata med andra. Man sitter där och chillar, man behöver inte ha kunskap, man kan komma hit och kolla vad andra gör. Drömmen skulle vara att jobba inom dataanalys med applicerad AI. För där då känns det som att man är så nära informationen det bara går. Det finns mycket möjligheter inom alla fält, oavsett vad man väljer. Så det är bara att plocka och ta. Läs mer på kao.se.